riktigt stort är på gång. Det började för några år sedan, 70 för att vara ganska precis, 9:04 i Östersund den 25 februari. Det här har ni koll på, va? 1952, då föddes han. Thomas Folke Jonas Ledin! Nu har vi samlats här på Avicii Arena för att fira det här lilla 70-årskalaset. Dessutom, denne man som jag tonsatt allas våra liv firar också 50 år som artist, mina damer och herrar. Det är värt att fira det också. Och då tänker ni så här, hur ska vi fira det här då? Men jag tänker, artister, överraskningar. Vad mer då? Ja, men över 12 000 personer på Avicii Arena. Och med alla er där hemma. Men mer då? Ja, men framförallt så ska vi ju fira det med födelsedagsbarnet själv, Thomas Ledin! God afton, mina vänner! Ja. Ja, det här är svårt att ta in. Alltså, under 50 år så har jag rest runt vårt land och stått på scenerna. Och jag har älskat varenda minut av det, så är det. Att få stå här 50 år senare tillsammans med er och fira det här. Ja, det är ofattbart härligt och underbart. Tack ska ni ha! Och just det, jag fyller visst år också. Och Tilde, det känns skönt att du är toastmaster här ikväll och håller ordning på det hela. Uppenbarligen så kommer hända en hel del som inte jag har koll på alls. Vi får väl se hur det går. Och mina kära här, Marie, våra söner, släkt, vänner och alla ni. Ja, helt underbart. Välkomna till mitt födelsedagskalas! Nu kör vi! Du ser helt, du ser helt. När man spelar det för bra håll.
kan jag lita på dig? En, två, en, två, tre! Ansiktsuttryck att du blev ganska glad. Hör du, jag har suttit med miniräknaren hemma på kammaren. Vill du veta vad jag kommit fram till? Alltså det här är andra gången som Thomas fyller den här fantastiska arenan. Du gjorde det 2001 också. Men det är ju inte allt du har gjort under de här 50 åren. Du har alltså gjort 27 stycken sommarturnéer. 27! Ute hela somrarna. Och då tänker ni så här... Ja, det är så många. Men det här är det roligaste. Då tänker alla så här, wow, vilken grej. Nej, du har också gjort 18 vinterturnéer. Och då börjar man undra, fyller han 70 eller fyller han 170? Man börjar ju undra, för det är mycket som har fått plats där. Men
Dessutom så har du haft två stycken krogshower som har spelat i 7 säsonger. Alltså, på riktigt. Och nu står du här 50 år senare och möts av den här väggen av kärlek. Nu får du sätta ord på hur det känns. Ja, det känns som en vägg av kärlek. Jag måste säga, när jag gick in här, ja, det är helt omtumlande. Jag känner att jag inte har någon koll på någonting. Men det känns ganska skönt faktiskt. Njut! Njut för det du är värd, Thomas. Jag njuter, jag lovar. Så, ungefär 2000 live-gig och ungefär 3 miljoner människor som har sett dig live. Det är ju ändå magiskt, får man ju säga. Och då undrar man så här, vad betyder alla de här människorna för dig, de 3 miljoner som har sett dig live? Kan du sätta ord på det, du som är så bra på att skriva låtar? Nej, men det är ju det det handlar om. Det är ju kommunikationen, det är mötet med publiken. Det är det som alltid har drivit mig. Inte i början, då var det att sitta och skriva. Men när jag började upptäcka det här med den här energin som finns mellan publik och scen, det är något helt fantastiskt. Jag känner mig levande som aldrig annars. Ja, men det förstår jag verkligen. Och nu är det så roligt att vi har ju en del överraskningar och vi har en del gästartister och sådär. Men jag vågar nästan säga, Thomas, att kvällens 2 viktigaste gäster kommer redan här och nu. Är du beredd? Det är nämligen 2 av dina allra största fans. Line och Marianne! Här kommer de, Thomas! Hela vägen från Oslo! Jajamän! Kom här, tjejer. Var inte blyga, för det är inte Thomas. Nu får ni berätta. Hur många gånger har ni åkt fram och tillbaka från Norge för att se Thomas live? Cirka 150 gånger. Alltså, det är så mäktigt! Och så måste jag också få höra, kom fram här, jag kan flytta på mig, jag är flyttbar. Du, vad är det med Thomas som du älskar så mycket? Är det tårar jag ser i ögonen? Han är ju snygg då. Ja. Jo, men så snygg så att du börjar gråta. Nej. Jo, precis så snygg. Det är kärlek det. Thomas, ta mikrofonen, för nu ska du få en chans att säga några ord till Line, till Marianne och till de som älskar dig, dina fans som har hållit ihop med dig i 5 decennier. Alltså, Line och Marianne, vi talar 70-tal, va? Ja, 79. Sen 1979 har jag träffat denna underbara kvinna. Magiskt. Och på ett väldigt, alltså, du glider in så där och så bara finns du där och pockar inte på för mycket utan bara är där och med ditt fantastiska leende. Och sen några år senare så dök du upp med din kompis Line här också. Och nej, men det är så att när vi är på turné, om inte Marianne och Line dyker upp någonstans under turnén, då förstår vi att ja, men då är det inte som det ska vara. Det är illa. Hörrni tjejer, för att ni är så fantastiska så har ni fått 2 specialplatser där längst framme. Så varsågoda, ta plats. Varsågoda och sitt och bara njut. Gulle, Line och Marianne. Eller njut förresten. Ställ er upp och vråla, för nu blir det mer musik. Den här låten, den skrev jag när jag precis hade köpt min första elgitarr. En Les Paul. En Gibson Les Paul Goldtop. Satt hemma i lägenheten och förde oväsen och så dök den här låten upp. Hey! Jag är tuff, jag är hård. Glider fram som en fool. När jag kommer ner för gatan. Kallas för smock. Gillar kniv och garock. Min idol. Ja, det vet jag fan. Framför allt så trivs jag i mörka kvarter. Där ingen barkar.
slå. Några futtiga tyra få. Så dansar jag hela mätten. Högt över land, högt över vatten. I kliniga råd. Yeah, yeah. Dagarna är långa, timmarna många. Jag lärt mig att få tiden att gå. Men det bästa här nu, mina mörka kvarter, där ingen varken hör eller ser. Där lyfter jag min arm och slår. Man får tycka till jag får. Så dansar jag hela natten. Högt över land, högt över vatten. Kliv och gärn och yeah, yeah, yeah. Så dansar jag hela natten. Högt över land, högt över vatten. I kliv och garon. Yeah, yeah. Så dansar jag hela natten. Högt över land, högt över vatten. I kliv och garon. Yeah, yeah. Med en glass i min mun och i sandaler av plast. Jag vågar ändå påstå att ingen låter lika mycket svensk sommar som Sommaren är kort. Så mycket så faktiskt att det på 90-talet skrevs en låt som gick ungefär så här. Thomas hade fel. Den är längre än du tror. Med Ronnie Rooster och hans gäng. Men hörni, Thomas hade inte fel. Thomas har rätt. För vi har blivit av med sanden mellan tårna och svalkat vår kropp i 40 år sedan dess. Och det kan jag säga, det är ytterligare ett jubileum. Sommaren är kort, firar 40 år i år. Och jag tror att vi kommer få dansa och sjunga till den här låten i minst 40 år till. Mina damer och herrar, sommaren är kort! Ett mål så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Med en glass i min mun och i sandaler av plats går jag i solen och tänker på dig. Blåa dagar seglar förbi. Sommaren är kort. Kanske bara idag. Vattnet är varmt
luften står still. Jag sitter i skuggan, läser gårdagens blad. Snart är det dags för ett hopp i det blå. Få bort sanden mellan tårna och svalka min kropp. Sommaren är kort, det mesta regnar bort. Men nu är den här, så tack för det. Solen skiner idag, hösten kommer snart. Det går med vindens fart, så lyssna på mig. Solen skiner, kanske bara idag. Kanske bara som jag har skrivit genom åren. Vad säger ni om det? Får hjälpa mig att sätta tempot ordentligt här. Nej! Helt galen, galen i dig. Ingen önskan inom mig. Tog dagen lite som den kom. Hade kanske slängt nyckeln till mig själv. Ja, det kändes nog lite så. Hade inga planer, ingen framtid i min blick. Ingen längtan som lockade. Var inte nere, jag var inte alls. Jag var bara en man på det. We'll be right back.
nätter, när sömnen inte kom. Jag låg vaken och väntade, säkert är det en saknad inom mig, men det var inget jag tänkte på. Nej, det var tidiga morgnar, allt för långa dag, ändå fick jag ingenting gjort. Ja, men nöjd, ja, jag trodde i alla fall, tills den dagen du log mot mig. Nu är jag helt galen, galen i dig. Måste kännas så. Thomas, grattis från djungeln. Vi älskar dig.
Den här kanske du kan hänga med på. Hej, det är jag som hör av mig. Ja, jag kunde inte låta bli. Är du förvånad över att höra min röst igen? Det är sant, du är hemma snart. Visst, men jag kommer just att tänka på. Kommer du ihåg den där första gången? Jag är lika hopplöst förälskad nu som då. Jag har samma glödande känslor. Det är bara så. Här går jag genom våra rum och väntar. Jag längtar med hela min kropp. Ja, här står jag lika hopplöst förälskad nu som då. Hur kommer det sig egentligen att vi inte tröttnat för länge sedan? Hopplösa förälskelsen är besvarad, kan jag säga. Kom! Hörru du, du vet att jag gillar kuriosa och... Du, vad härligt är vi det har så? Det. Du får inte trilla av scenen nu, det vore så himla tråkigt. Du, vad bra vi har det. Jag kan inte ha det bättre. Nej, men det här är helt absurd. Du vet, jag gillar kuriosa. Och alla vi vet ju såklart att Thomas har legat på precis varenda topplista som finns i Sverige. Det är 10 topp, det är tracks och det är svensktoppen massor med gånger. Och då blir folk glada. Men det är ju också så att sen har du ju legat på tyska listor och holländska listor och skandinaviska listor och allt vad det nu är. Men det finns en grej som jag tycker är lite extra kul. Okej. Det är att för 30 år sedan så låg du på Chiles topplista. Ja, men det stämmer. Hur mäktigt?
Ja, men det är väldigt stort. Det var tillsammans med Agneta Fältskog. Exakt, låten gjorde du tillsammans med Agneta Fältskog. Den heter... Janunka. Janunka Mas. Ja, precis, på spanska. Just det. Den finns på spanska också. På engelska heter den ju Never Again. Hade man gjort den på svenska så kanske Aldrig Igen eller något sånt där. Ja, typ. Men du vet, nu ska jag berätta en rolig grej för dig. Vet du att jag, när jag var liten, trodde att det var B.G. som hade gjort låten? Wow. Ja, men det tar jag som ett stor komplimang. Det tycker jag göra också. Ja, ja. Alltså, Bee Gees tänkte jag. Aha. Eller Bee Gees som de heter. Men du, så var det inte. Och varför trodde jag det? För den är rätt smörig. Ja, det är en härligt smörig låt. Alltså, den är supersmörig. Fick du leva ut din inre smörighet? Eller vad var det som hände där? Jo, men så är det nog. Jag minns, jag hade precis köpt en flygel. Och det är ju en typisk pianolåt så. Och de här smäktade ackorden, det passade bra. Alltså det här jag är lite, du vet, Lionel Richie, han gjorde väldigt sköna såna här ballader också från den tiden. Helt vad då. Och det här är faktiskt en av mina personliga favoriter. Okej. Okay. Mm. Och om du då fick välja någon 2022 som du ska göra den med, och du får inte välja mig, tyvärr, jag vet att du hade gjort det annars. Självklart till det. Ja. Det hade blivit väldigt spännande. Ja. Nej, men vem skulle jag vilja göra den med? Ja, det vet ju jag. Lena Philipsson. Fantastisk sångerska. Och vet du vad? Det här är din kväll, så du får precis som du vill, Thomas. Lena Philipsson! Hallå, Thomas. Grattis på födelsedagen. Vad härligt. Tusen. Åh, vad härligt att se dig. Ja, detsamma. Är du med? Ja, jag är med. Jag är med. Our nights are over. It's just a long flight home. The last touch in the morning. I wanna hold you once again. Baby, it would never be the same. Oh, never again will I look into your eyes. Never again. Never again. With a smile. Yeah, baby, we had it all for a little while. Never again.
Grattis på födelsedagen, Thomas. Hello, Thomas. It's your American brother, Scott. Happy birthday. I really wish I could be there with you to celebrate tonight. It's been a lot of years since we played together in Omaha. Everybody here wishes you a beautiful evening. Now, if I could have a request, I'd like to hear a song from your first album, Too Many Days. Love you, brother. Det var en överraskning. Ni förstår, mina vänner. Där var Scott. Jag bodde i Scotts familj under ett år, 69-70. Och jag hade så tur att jag hamnade i en familj med en kille som var väldigt duktig musikant. Han spelade kontrabas, gitarr, munspel. Och det var där det började, att spela ute på riktigt. Vi spelade på coffee houses och småklubbar. Och... Alltså det här var ju på hippietiden. Woodstock-festivalen hade precis varit. Man lyssnade på Bob Dylan, Joni Mitchell. Och ut och demonstrera mot Vietnamkriget. Och så skrev jag låtar, mest hela tiden. Och ja, men det är klart, om Scott vill höra Too Many Days så... Ja, men en vers och en refräng ska jag väl kunna bjuda på i alla fall. Ja. I've been laying in bed too many days to get well. Oh, I've been dreaming too many dreams to remember how to walk. How to walk down the roads that always changes. Many days. Yeah, I've been laying in my bed way, way, way too many days. Mm. Så där lät det 1969. Sen ett par år senare så den där låten var med på mitt första album som då kom, ja, det var det, 72, just det. Det var ett spännande år. Jag hade det fanns en kille i Gävle, han hette Jan Claesson. Han var sån här talangscout. Han ringde mig och sa, imorgon kommer jag hämta dig. Och så åkte vi ner till Stockholm. Och då gjorde vi det. Och där fick jag träffa en skivproducent. Och nu gick det fort. Fick skivkontrakt, spelade in ett album. Blev inbjuden att vara med i Melodifestivalen. Och det var alltså februari 1972. Nästan på dagen 50 år idag alltså. Det var där någonstans det började på riktigt med den där plattan och det där framträdandet. Och där sjunger jag den här låten. Om du tar mig till en äng bortom stadens dystra kant, till en äng som du bara gjort för mig. Om du tar mig dit en dag när alla barnen har gått hem, men deras kära skratt lever ännu kvar. Då ska jag spela, då ska jag sjunga
hela dagen lång. Kanske dansa fast jag inte kan, hela dagen lång. Ja, det var ju med full orkester naturligtvis och ett par verser till, men jag ska ta en refräng till här. Då ska jag spela, då ska jag sjunga, hela natten lång. Kanske dansa, fast jag inte kan, hela natten lång. Mm. Ja, 1972, det var ett händelserikt år. Melodifestivalen spelade in mitt första album. En låt gick upp på 10 topp på sommaren. Och jag åkte jag ut i folkparkerna för första gången tillsammans med den legendariske Jerry Williams. Ja, det stämmer. Men det som jag kanske ändå blev mest stolt över det där året, det var, alltså som låtskrivare, det var när sångaren i Slam Creepers bestämde sig för att sjunga in en av mina låtar på sitt album. Alltså den där grymma rösten från Vansbro. Just det, Björn Skifs. Mm. Han gjorde en version av den här låten. Lägga sig till rätta för natten. Känn dagen sakta slå sig ner till ro. Lyta sitt huvud mot marken. Lyssna till sommarnattens sång. Blå, blå vindar och vatten, blå, blå himlar och hav, blå, blå känslor i natten, för det är fest med stillheten som är. Susa genom vindens sömn. Leta efter trädet som väntar. Känn själen suga i sig all lyrik. Locka dina tankar att dikta. Lyssna till sommarnattens sång. Det finns
känslor i natten, för det är fest med stillheten som gäst. Känslor i natten, för det är fest med stillheten som gäst. Det är fest med stillheten som gäst. Och kära vänner, vet ni vad? Nu är det dags. Nu är det hög tid att vi allesammans tillsammans högljutt får hylla Thomas på hans födelsedag. Och vi ska göra det med ett rungande och hjärtligt fyrfaldigt leve. Leve Thomas som idag fyller 70. Han leve! Hipp hipp! Med en enkel tulipan på bemärkelsedan, ja den äran och gratulerar. Ja Thomas, som sagt, jag vill gratulera dig på 70-årsdagen. Jag hoppas att du har det riktigt bra. Tyvärr kan jag inte komma och vara hos dig idag. Men jag är med dig i ord, i tanke och bild. Och jag önskar dig många lyckliga år. Och så hälsar du till dina vänner som du har runt omkring dig. Ha det bra. Tack. Det var min kära far Folke. Ja. Min pappa, han växte upp längs med Ångermanälven. Uppe i Ångermanland. Vackra höga kusten. Ja. Det var någon gång in på 2000-talet som jag var där uppe och det slog mig att jag har inte skrivit några sånger speciellt om det där vackra landskapet och den fantastiska uppväxt som jag hade där på somrarna. Så jag tog med mig den där tanken hem och på höstkanten började jag skriva med tanke på att skriva om just de där
barndomssomrarna. Låtarna kom lätt. De bara flög ur mig. Och så märker jag att de drog musikaliskt åt ett annat håll också. Det blev väldigt mycket folkmusikinspirerat. Jag ska ta en sång från det där projektet. Den handlar om min farmor Svea, som var en särdeles härlig, varm och underbar farmor. Jag hoppas att ni också har haft någon liknande äldre i era liv som har betytt så mycket när man är där åldern. En sång som heter Är du oäten? Är du oäten, ungmaske? Kom in, kom in. Här finns det mat på bordet åt alla. Ja, är du oäten och hungrig? Kom och sätt dig. Här finns det bryta så det räcker för det där. Var snart du varit hela dagen? Snart har veckan gått. Hela dyen är full av hallon, se alla litrar vi får. Är du okramad och vasken? Kom hit, kom hit. Här finns det armar och solsken åt alla. Är du oäten och vasken? Kom in, kom in. Här väntar strömmingar och potät på alla. Ja, är du oäten och hungrig? Kom och sätt dig. En är dukad för dig pojk, för det där. Det var bara mörten i nätan när jag vitsa igår. Ingen jädda satt i saxa, kan du tänka, ja vem förstår. Är du okramad ung vaske? Kom in, kom in. Här finns det armar och solsken åt alla. Tidningar, det gör du jämt ingenting. Du kan ro över till andra sida, sen ta backen i ett spring. Är du okramad, ungvaske? Kom hit, kom hit. Här finns det armar och solsken åt alla. Armar och solsken åt alla. Här finns det armar och solsken för det där. Men vi tar en till låt från de här höga kustenlåtarna. Vad säger ni? Jag trodde knappt mina ögon när jag tittade upp. Där stod farfar min upp på stegen, högst upp i takets nock.
Stegen gungar betänkligt och farfar har vinglat till. Men med ett stadigt grepp håller han sig kvar. Hur nu det gick till? Jag ser det tydligt framför mig, hur rädd jag blev just där och då. Har farfar med hur han ropar, vars nå är hammaren, skynda på! Ja, det var alltid något som var trasigt, skulle lagas, fixas till. Och det var alltid mig han ropar på. Tror jag fick sitta still. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. Hammaren på en gång. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. De ropen skalla dagen lång. Jag flög över spången springandes, hitta hammaren och lite spik. Ett evigt flängande fram och tillbaka, det var en bra bit. Min farfar han gormar och spikar på vad jag minns i alla fall. Och jag stod där svettig med händerna i halsen. Tänk att jag stod pall. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. Hammaren på en gång. Hämta hammaren under bönningar, hammaren under bönningar. De ropen skalla dagen lång. Bravo!
fy fan, det där gjorde de riktigt, riktigt bra alltså. Det skulle han ha gillat, Thomas. Ja, han skulle bli glad om han visste att det blev sånt jävla ös på hans minneskonsert. Va? Du visste att det var Thomas som skrev den här snabbköpskassörskan? Fast under synonymen Jonas Moberg då. Jonas Moberg, alltså det låter som en kille som kommer 43 i Vasaloppet där. Nej, fy fan. Tänk att Thomas skulle fira 70 år som artist om han fortfarande fanns bland oss. Galet. Men alltså, han sitter ju precis där. Ja, det är otroligt vad de kan göra med tekniken nu för tiden. Det är väl samma teknik som ABBA använder, förmodar jag. Sådär avatar. Jättesnyggt. De kunde gjort honom lite yngre i och för sig, men annars är det snyggt. Och häftigt att få tillgång till den tekniken. Men det är väl för att han är gift stickans dotter, antar jag. De blir väl hologram hela familjen där sen. Alltså, han är ju inget hologram. Han är ju... Måste jag bara, om jag skulle kunna få er att dämpa er något lite grann bara. Vi försöker ha en liten konsert här. Det är hon som fick sparken från Nyhetsmorgon. Hallå! Ja, hej. Jag tänkte bara kolla här. Kommer ni spela Sensuella Isabella snart? För det är därför jag kom på den här minneskonserten. Nej, men Thomas kommer inte att spela Sensuella Isabella. Nej, jag vet, han spelar ingenting längre. Men jag tänkte på avataren där. Nej, men alltså, Sensuella Isabella finns alltså inte med på låtlistan. Va? Vad fan står det och säger? Kommer ni inte spela Sensuella Isabella? Då kunde de lika gärna låtit Mello stanna kvar här inne om det ska vara på det viset. Det är den bästa låten. Herregud, jag får inte ta den själv i så fall. Jag tar den för laget. Flytta på dig, tjej Helenius. Och ta med dig avataren. Vad fan, är han på riktigt? Lever du? Varför har vi den här minneskonserten i så fall? Åh, herregud. Får man nästan passa på att säga ett par ord kanske till stjärnan att jag älskar dig och allt gjort. Sen säger Isabella ju bäst, men även Magaluf och Jagad av vargar tycker jag är toppen. Gud, jag blir helt så starfuckstruck när jag... Men hej pojkar, sätt igång musiken så får vi få hela globen att gunga i veckan borta. Det här är ju varför Thomas är ett geni alltså. Får man förföra. En pionjär när det kommer till samtycke. Men, vad fan är en erotisk soufflé? Menar du den här fluffiga äggdesären? För det är lite töntigt att sjunga om i så fall. Det måste man ju vara ärlig och säga. Ja, skitsamma. Fortsätt! Släck alla ljus! Tänd på min kropp! Vad du vill här på vågornas topp! Dansa på min mage, min svans. Säg inte nej, bryt, bryt igen. Och dansa på min mage, ryck min svans. Jag är helt svettig här alltså. Ja, tack, känner man. Men vet ni vad, publiken? Är inte det här den bästa låten alltså? Är det inte en riktig jävla superhit? Då tycker jag vi tar det tillsammans från början i en allsång. Ner i din fälla när kärlekstelefonen ringer.
sufflé. Det finns det artigt i ditt öra. Får man förföra. Jag tycker jag är ljus. Tänd på min kropp. Du har det min här på våra stopp. Dansa på min mage. Det här är vår chans. En suflera. Isabella. Sensuella. Isabella. Släck alla ljus. Tänd på min kropp. Gör vad du vill här på vågornas topp. Alltså hörni, 1985, det var ett mäktigt år på många sätt. Jag fyllde tonåring 1985, men det var nog mest mäktigt för mig. Det var det året vi till exempel hade en svensk Europamästare i tungviktsboxning i Eklund, bara en sån sak. Men 1985, det var också det året när Reagan och Gorbachev satte sig ner för att samtala. Ingenting var omöjligt 1985 när Sveriges artistelit med Thomas såklart drog ihop en stödgala för ANC. Thomas har alltid engagerat sig. En del av det ser ni här bakom mig när kören Rocking Pots tar tag i scenen. Och hörni, om det är någon som han har krokat arm med i sitt engagemang så är det Mikael Wiehe. Solen går upp, sprider sitt ljus. Det vandrar från berg till berg. Vårt väldiga land växer sin sömn. Ängarna fylls ut av färg. Och någonstans i Sverige står morgonkaffet klart. Vid ett vägskäl väntar skolbarn på en buss som kommer snart. Här lever vi våra liv. Vi är vårt land. Skapar vi vår framtid. Vi säger vi alla vårt land. Hej Thomas, hoppas du får en fin födelsedag. Ha det bra tills vi ses. Hej. I skogarnas djup syns skogornas gång. När gryningen vänder mot dag. Vinden tar fart genom dungar och snår. Som suckar av välbehag. Någon sneglar på sin klocka. Ett nattskift är slut.
ännu ett nylastat fartyg vi en kär ska lägga ut. Här lever vi våra liv. Vi är vår land. Här skapar vi vår framtid. Vi är vår land. Tillsammans är slätterna från kust till kust. Här andas vi, här drömmer vi, här älskar vi. tillsammans är vi alla vårt land. Mikael Wiehe, Thomas Ledin och Rocking Pots, mina damer och herrar. Ge dem all kärlek ni har. Som jag sa så har ju Thomas alltid engagerat sig väldigt mycket. Och den här kvällen, den skänker han till tre stycken speciella hjärteprojekt. Ett av dem, Thomas, jag tänkte att du skulle få berätta lite om det här, för det här vet jag att det här brinner du för. Ett av dem är just The Rocking Pots. Kan du inte berätta vilka det är? Men jag fick kontakt med dem för ett tiotal år sedan. De är verksamma uppe i Östersund och de använder körsången som ett verktyg för att ta sig in i den svenska kulturen. Tycker jag är ett fantastiskt sätt. Man träffas, sjunger tillsammans. Man lär sig svenska. Och jag var väldigt djupt imponerad av deras arbete och varit med och gjort en del konserter för att se till att de får in lite slantar. Så det kändes som en självklar organisation som jag vill stötta en sån här kväll. Och den andra organisationen som får ta del av ditt gage, den här speciella 70-årsfödelsedagsfestkvällen, det är ju Svensk-Tibetanska skol- och kulturföreningen. Kan du berätta om dem? Just det. Jag var i Tibet, när var det nu? Slutet på 90-talet. Och var helt oförberedd på vilken otroligt vacker och fin och skör kultur det är. Så när jag kom hem så kände jag att jag ville hjälpa till på något sätt. Och då visade det sig att här i Stockholm så fanns det en förening, Svensk-Tibetanska skol- och kulturföreningen, som var verksam och byggde skolor i Tibet. De har byggt 108 skolor, tror jag. Ett fantastiskt arbete de har gjort. Det är många människor som varit engagerade. Och för mig att kunna vara med och hjälpa till med och arrangera konserter och medverka har också varit allvarligt självklart. Och den tredje organisationen som vi kände att vi ville lyfta, särskilt du som du har engagerat dig mycket i, Gula Änglarna. Gula Änglarna är en organisation verksam här i Stockholm som hjälper hemlösa och speciellt utsatta familjer och även ungdomar. De gör ett fantastiskt arbete. Ja, väldigt viktigt.
Ni kan tänka er i januari, en riktig kall vinternatt när det inte finns någonstans att sova, att man kan få de där 20 spännen eller vad det är som krävs för att sätta sig på nattbuss. De gör ett fantastiskt jobb på alla sätt. Och det är väldigt många artister som genom åren har ställt upp på konserter för dem. Det är jag väldigt tacksam för. Mm. Det är jättefint och jag är otroligt glad över att få prata lite om de här organisationerna. Och mycket av ditt musikaliska liv har ju handlat om hoppet, om glädjen, om kärleken. Och nästa låt handlar verkligen också om det. Att aldrig, aldrig tappa hoppet om framtiden. Och kanske är det så, Thomas, att vi behöver det mer än någonsin just nu. Den här sången den skrev jag efter Berlinmurens fall. Jag tror den påverkade mig 1989. En sång om hopp, om att ställa upp på varandra och finnas till där för varandra. Och i dessa chockerande galna dagar när vi har sett en patetisk figur i Moskva bete sig på ett fullständigt oacceptabelt sätt. Ja, det är fruktansvärt. Men de goda krafterna ska vinna, visst är det så? Och ikväll här så firar vi livet, friheten, hoppet och det goda i tillvaron, eller hur? Okej. Okay. Kraftiga vindar, förändringarnas tid är här. Du ringer på våra dörrar. Är det till glädje, är det till besvär? Det beror inte på vem du är, det beror bara på vad du gör. Den som blundar kommer aldrig att se att det finns ingenting att vara rädd för. Här kommer den nya tiden. Här kommer den nya tiden. Den nya tiden är här. Under, där vi kan påverka allas väg. Ska livet vara fyllt av glädje för alla eller bara för en del? Det beror inte på vem du är, det beror bara på vad du gör. Den som blundar kommer aldrig att se att det finns ingenting att vara rädd för. Här kommer den nya tiden. Här kommer den nya tiden. Oh, här kommer den nya tiden.
gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Det var de första ord hon sa när vi sprang på varann ute på stan tidigare idag. Bor du kvar i samma tvåa? Vad jobbar du med? Hon bubblade av frågor, jag svarade. Sen avbröt hon mig med sitt underbara leende. Du ska veta att jag saknar dig. Det finns känslor som aldrig tar slut. Du ska veta att jag inte är nöjd. Det finns bilder som aldrig suddas ut. Jag har vaknat mitt i natten, tystnaden. Kommer alltid slå för dig. Jag lovade att ringa, det skulle bli rätt snart. Han fick mitt nummer och min nya adress. Sen rusade han iväg, han hade bråttom förstås. För bråttom för att hinna se att jag följde hans gång med en förhör. Slow for me.
En del av mitt hjärta kommer alltid att slå för dig. Sabina Dumba! En dag som lyckan som helst.
stod det klart. Nu har jag kommit hem. Ja, det var som att bli fest. Ja! Säkert förstå. Ja, det finns inget mer för en man. Hon är läkaren. 500 dagar om året. Ja, det händer att jag undrar, vad är det här egentligen? Här ligger jag vid hennes sida. Smeker mig i sömmen med sin utsträckta hand. Tackar jag för synens änglar som stiger i morgon. Du säkert förstår. Ja, det finns inget mer för en man. Hon vill leka. Oh, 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 oh. 500 dagar om året. 500 dagar om året. Ett tunga som bara ger.
Hon har fickorna fulla av kärlek. Hon har en mun som bara vill ha mig. Men Thomas har ju jobbat med alla de största och han fortsätter att arbeta med de starkast lysande stjärnorna. En av dem har varit på turné både med Lale och med Miriam Bryant. Hon har fått fina musikpriser och hon har streamats över 40 miljoner gånger. Hörrni, ge henne en massa kärlek i välkomnandet av Ellen Krauss. Just nu
Just me.
mina kära vänner, Lisa Nilsson! Om du tror på det första ögonblicket, om du vågar lita på det, finns det ingen anledning att gå ensam härifrån. Efter det som hänt mellan oss ikväll, snart tystnar musiken. Vi kan gå långsamt genom stan, och vi kan stanna till ibland. Vi kan drunkna i varann om sanningen ska fram. Jag vill att vi ska älska. Jag vill att vi ska känner. Om du säkert vet att det är så, då får du inte tveka. Du kan bara inte gå. Efter det som hänt mellan oss ikväll, snart tystnar musiken. Vi kan gå långsamt genom stan. Vi kan stanna till ibland. Vi kan drunkna i varann om sanningen ska fram.
gör du nu för tiden? Varför hör du aldrig av dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Och vi kommer inte ses ikväll heller, för att jag är på en scen i Uppsala och spelar. Och du, Thomas, du har fest i Stockholm. Och jag vill hälsa till alla er som är där nu. Och hoppas att ni har en helt fantastisk kväll. Och så, Thomas, grattis. Ha det bäst. Hej då. Ja, men det har vi, eller hur? En helt fantastisk kväll ikväll. Och det finns så himla många som man skulle vilja tacka en sån här kväll. Men några som verkligen förtjänar en hejdundrande kärleksfull applåd, det är musikerna på scen. Alltså, vilket gäng! Jag är så imponerad. Så mycket gåshud på det här gänget. Men också, såklart, vill man tacka hela produktionen, alla artisterna, alla er som sitter här inne på Avicii Arena och har gjort den här kvällen precis så magisk som den har varit. Alla er som sitter där hemma och är med oss, såklart. Men allra, allra, allra mest vill jag, och alla andra också tror jag, tacka dig, Thomas, för att du har tonsatt 50 år av våra liv. Ovärderligt. Tack, Thomas! Och stort grattis på födelsedagen. Tack för ikväll. Nu fortsätter natten. Gardinen, släck alla lampor som stör. Lägg dig ner och lyssna på stadens skrik utanför. Vänd dig om sakta och le som bara du gör. I natt är jag det. Nu är timmen slagen. Det är slut på blickar och prat. Jag bjuder dig min kropp. Servera på silverfat. Allt som hörs i huset är grannens tv-apparat. I natt är jag din. Oh, i natt är du min. Ingen ska få ta att den.
Ingen ska få ta. Ingen ska få ta. Natten ifrån oss. Med alla händer någonstans. I natt är jag din. I natt är du min. Ingen ska få ta. Ingen ska få ta. Ingen ska få ta. Natten ifrån. Ingen ska få ta natten ifrån. Fortsätta sjunga och dansa. Finns ingen bättre sång just nu än för vår 70-åring. Alltså på riktigt, århundradets bästa kalas. Är ni redo för Jag må han leva? Leva, jag.